Chef, am 37, beräkna utan räknare. Jag har bestämt mig att räkna den här i två olika sätt. Så att ni ser att det spelar ingen roll vilket sätt man ska räkna, så får man två likadana. Det första som jag skulle använda är att om ni ska räkna med den här, så har ni lärt er förut. Tio upphöjt till x är lika med y, är exakt samma som är x är lika med log av y. Varför det? Därför att log av 10 är lika med på grund av vi har exponenten där. Så den där som bestämmer så länge vi har 10. Och som ni ser här nu, vi har 10 som är bas. Så jag ska använda den här. Så jag ska börja med A. Så här är jag 2. LG 0,1. Det betyder att jag har 2 LG en tiondel. Alltså jag har exponent som är 1 just nu. Men om jag ska ta den uppe en lite potenslagarna, så blir det minus 1. Så den här log 10 upphöjt till minus 1 är exakt samma som negativ 1. Det är exakt samma där. Då har jag negativ 2. Detta b. LG. Den här är en 10 upphöjt till 3. Eller LG. Det var fel. Jag har skrivit fel. 10 upphöjt till negativ 3. Och det är den som jag ska använda. Och det är lika med negativ 3. Det är den som är svaret. De tar varandra på något sätt. C. Då har jag LG av 1. Kom ihåg att ett tal upphöjt till 0 är lika med 1. Så 10 upphöjt till 0 är lika med 1. Så om jag omvandlar den här nu då. Den här. Om jag omvandlar den här. I 10 som bas, så har jag den här LG 10 upphöjt till 0 plus LG 10. Och det här som ni ser här nu, det ska vara upphöjt till 1. Så den här är 0 plus 1 och det är lika med. LG. Roten ur betyder att vi har 10 upphöjt till en halv. Den är potenslagarna. Så är vi lika med en halv. Helt enkelt. Ska vi ta på annat sätt nu då? Vi ska använda den som ni har lärt er. En annan. Så jag ser ut så här. Här har vi LG. X upphöjt till P är lika med 2. LG. Nej. P. LG av X. Vi ska använda den med den här sättet nu då. Så om jag har den här nu då. Att vi 2 LG 10 upphöjt till minus 1. Och vi ska använda LG fortfarande av 10 är lika med 1 på grund av den. De två ska vi använda. Är lika med. Den går ner.
and leave them. Start with 2. Multiplicerar med negative 1. LG. 10. Och den här är 1. Så har vi bara negative 1. Så får vi negative 2. Exakt samma som vi har fått där. Okej. B. Har vi LG. 10 upphöjt till negative 3. Och den måste gå ner. Som vi har sagt. Så har vi negative 3. Lika med negative 3. Negative 3. LG. 10. Och den här är 1 som vi har sagt innan. Det här är negative 3. Ska vi titta om vi har fått exakt samma. Negative 3. Bra. Och den andra. C. LG. Av 10 upphöjt till 0. Plus LG. 10 upphöjt till 1. Den går ner. Den går ner också. Så har vi 0. Multiplicerar med log 10. Plus 1. Multiplicerar med log 10. Så har vi 0. Multiplicerar med någonting. Det här är 1. Det här är 1. Så det måste vara. Den här är 0. Plus 1. Det är 1. Titta en gång till. Det är 1 som vi fick här. Det är 1 som vi fick här. Titta på nästa. D. Här är vi LG. Roten ur betyder att det ska vara 10 upphöjt till en halv. Och den ska gå ner. Så en halv. Är lika med en halv. Det vill säga med LG 10. Och den här är 1. Så har vi en halv. Det är upp till er att bestämma vilken. Så länge den här är bara när ni har basen 10. Annars det går inte. Ni är ganska tvungna att använda den här då. Den här lagen. Den här lagen. Den här lagen måste ni använda. Om basen är inte 10. Men om det basen är 10, det är ingen betydelse alls.